Herre syy mun nads på gång med den här säkert bromsaren som väger 1500 miljoner kilo. Därför vi seglar så sakta. Men vi kan ju använda som ankare kom vi ju här. Han var ju fin. Ska det inte vara heller nöjt? Nej. Singer. Jag tror han var. Från Great Britain. Han är gammal då. Nå, sitter han gammal ut nu? Ja. Här står ju modellen på honom. Vad står det nu? Det här går att sömsigla med till och med. Han är 85 watt, men han är nog gammal i alla fall. Jag tror han är från 50-talet har jag för mig att googla, eller 50-60-talet. Ja, bara så ny. Ja, jag är nog bara att sömsiga med det här. Här går han den nyare. Sömar en rakkjär idag. Jag lagar mat i. Jag håller på med en lasagne. Vad heter du? Ja, det är jag som vaktar runen idag. Du lagar en lökpåsa. Ja, jag måste få. Ja, då ska jag i på nytt. Fint då. Och nu är vi i vattnet. Gick ju bra. Det är året här. Nio sekundmeter. Pystar på att jag bankar platsen. Det är det här. Ordentligt. 15-16 sekundmeter. Det var just upp i 17. Nu har vi ankaren och nu är vi till det. Vad konstigt. Rätt by och vind och ta glasen flyger och bål och allting. Det är soffor vart i Norröken. Soffor var våt och nästan spisen hoppar av gärna, men det blåser inte någon igen. Vad är det? Vissa bombmeter. Och så kommer den här by. Stånden skyttor. Då har vi lämnat europeiska fastlandet och vi har seglat en timme. Vi har passligt med vind, passligt med vågor, passligt med späckhuggarar. Och passligt med värma. Nästan är det värman lite. Så nu har vi järhaven. Vi har en det har vi en där branta ner så tid har vi 8 sjömil så då vet ni en 2 timmar så tar vi förbi det här späckhuggarområdet kanske. Igår var det en jär utanför Ratnasidem. Men alltså om vi kör gummibåt så här och så där. Som det nu är. Riktigt bra segling är nu för en gångs skull. Vi siktar på det med en hastighet är nu på 500 knop så är vi där på en timme. Men det, vi har det där boosterknapp på den här båten så är vi galet nåhet. Så kör nu som man är. Det är riktigt fin riktning på de här vågorna på sidan så. Bättre kan inte varit. Ska få halsa det nu i 80 timmar. Så ska vara riktigt bra. Vi ska behöva halta det en. Det ska behöva 9 knop när det är 8 så det går lite för sakta. 9 sekundmeter. Vi skulle vilja ha 9 sekundmeter, men nu är det 8, så nu är det väl lite för svagt igen, för nu börjar sacka i. Helst 9. Det är perfekt åt den här båten. Vi får inte med i farten så det är ur med det här. Vindinigt.
Men jag avancerar framåt. Droppar ner på 300 meter just. Då har vi det här Continental Plats skjutningsdropet. Shelf eller vad det nu kallar. Vi har avklarat 2 timmar. Typ. Nine är sjuk. Halva besättningen är sjuk. Hela styrbordssidon är sjuk. Det är i karantän på den sidon. Den här är frisk sidon. Vi har delat upp för sjuk sidon och frisk sidon. Fundera frisk sidon på att det kan äta kaffekopp åt sig. Den sjuk sidon har en kaffe. Man kanske bara bra med soppa. Ja. Var är Finrexin och sjuksidor? Men det är bara 50% som har fullt bort ändå. Jaha, jag är frisk innan vi är Madeira. Eller vad heter det stället vi kommer? Porto Santo. Porto Santo! Eller vart vi nu hamnar. Vi siktar på här i alla fall. Vänta på att det ska komma fisk här och just och sen få någon middag då. Annars svälter vi ju här. Och bara le på kärleken och salt annars. Mista vi internet och sen tog musiken slut. Oj, oj. Nej. Jo, jo, hej. Har du några oro? Yang Ming, made in China, 300 meter lång, eller 268 kanske det var, på väg till Tyskland med några skoar. Jag har foppat offret åt tyskan. Ja, det var bra det här. Vi drar på lite mer vind igen. Och livet håller på att återvända här i Sibbrunnen. Ja, byt till frisk sidon och så. Ja, men jag har 7,5 knop jag snart så. Ja, nog bra det här. Tembar eller ska du? Har vi mat i för dagen? Ja, det jätter vi inte upp idag. Det var fint, men nästan lila på ryggen. Tappa el. Ja, tappa el. Jag tollade ihop det. Han rullade upp till det. Fick du på andra konstiga flygplaner? Det tror jag nog var några leksaker.
Det har vi ett tag. Några dagar. Men här kör radio ännu, så är det. Han är lite halvkall, men det är något varmare väder. Imorgon var det varmare, så var det lite varmare, och så var det lite varmare. Varmare var, när var det? 19 grader, nu var 15 till förr. Seglar bra nu. Ligger mellan 7 och 8 knop. Reiva står ena lite. Så har vi reiva geno ena lite. Och den ligger på 11 sekundmeter. Ja, det är riktigt få sidor. Precis vad ska den här båten för att den ska gå bra. Så fortsätter det som det, så går det ganska snabbt det här. Ja, vi har vi mankemang. Ja, vad har vi för mankemang? Tänk var utan den nästan viktigaste. Ja, den viktigaste. Autopiloten stod då för oss. Vi ska rejva stauren och så... Jag vet inte så. Allting hände att stå samtidigt så får säkringen. Jag var genom våt för jag fick en stor våg över hela mig. Ja, jag var klar med bättre för att stå styrt, ja. Så nu har vi rejvat stauren. Ganska ordentligt. Men vi har ju full gen och... Men det är ganska känsligt med den här stauren. Jag ska ha mycket stauren upp på den här att jag blåser hårdare. Så gick jag ner lite vind tillbaka då. Det låg också konstant 13. Jag förstår sedan, men nu är jag bara på 10. Ska du ha ner vinden eller ett år, jävla här? Rejv, så att det försvinner han. Reva. Ja, det var ju kvällen en gång så att... Nu behöver vi ju pressa på 8 knopet. Så nu håller vi bara 6 knop. Det inverkar ganska mycket. Mista en fisk till då? Ja, mista en fisk, ja. Jag har inte fiskespön heller, men jag orkar rensna så jag vet inte om jag kan stoppa ut något heller. Vad se. Det var höga vågor jag. Ja. En av tre. Ja, han var liten här. Ja, om du själv tycker att du vill ha van så. Det var ju fint med Dorado nu, men... Det var så mycket vatt och skit i den här änden. Det är fel sida att sluta det här. Så mycket större än hällde. Makrill tror jag heter på svenska. Det här. Mahi mahi kallade mig på några ställen. Och nere där, det här är den här. Då får jag bara dra då. Och kyrklingen. Ja, nu får jag zooma in den. Så då drar du filéer och steak på den. Och kyrklingen. Jag är utsjuk när jag är förkyld. Jag mår bättre nu i alla fall. Ja, det här ser det fast. Det kommer inte vara. Nej. Det ser nog gott ut i det. Få lite salt i sig. Bara lite blåbärskräm och vad har jag annat? Lite riska för. Det ska vara gott med mat nu. Bara spisa halv spel och grann. Blåsarna lite med in och så bara lut. Kanske ska få ta lite rejv. Vi måste få fisk med in. Ja. Dorado, du var frisk så att du får färsk dorado. Ja, det var nog gott. Det var nog gott det här. Jag har bara för liten besättning här har vi här. Vi måste ha med så man får fisk med in. Så vi behöver slänga tillbaka fiskar. Ja, 11 sekundmeter tutar på. Ja, klockan är mitt i natten en gång. 4 kanske.
Ja, klarar den. Ja. Bra med att köpa 100 sjömil. Det blåser millar. 9-12 sekundmeter. Det var vaktbyte. Jaså, redan? Sovna. Men känns det som om bara just har sovna. Sovna gott då? Bara det blir 10 eller allt med här lagan som besök på delfiner. Hej hej! Oj vad mycket delfiner. Det kommer en. Hej floppo. Ja, vi är ännu på dag nummer 2. Ja, vi spottar fraktbåt i fjärran öster. Han öster ut så. Nej, för fan, han är norrut. Nej, inte heller. Han är riktigt rakt västerut. Ja, han är riktigt rakt västerut. Han är på väg till Gibraltar. Så det här, han har vi till det. Vi har ett sånt sit. Det här är första båten vi ser idag. Här sitter två för på AIS i bankbåtna. Fiskabåt och lastbåt. Men det här är första livstecknet vi ser. Fiskabåt. Ja. Vi fiskar ännu, ska snart ta upp då. Innan det var mörkt. Du måste berätta, du har fått två, du rör till nu. Ja, två. Mahi mahi. Jag har fått. Men det fick nog få tillbaka. Men då kan vi nog ta nästa fisk så vi har något att ge till imorgon. Lagar en det här strömsetröja med Jaron här. I helblå. Vad lagar du då? Helblå med helblå. Nej men är det mössor? Nej. Här är hals för dig. Ja, lagar du det här ludde? Ta ska och jakta. Så att han behöver frys. Ja, det var någon
lite mer gröt så att växer igen. Ja, men vet du vad? Lite nu. Kan jag växa bara stor han nu. Det är bra för nu här. Jag har fått hela tiden, ska jag säga. Klockan är 3, andra natten. Nu ska jag få gå om ett pass. Jag har just passerat en liten fraktar som går jag bakom oss. Han har sänkt farten så vi skulle hända före. Men det börjar nog vara så hårt nu så det börjar blåsa upp lite. Nej, det är sjuk. Nej. Och han annan får ett sovna. Ja, men inte gärna kör sjuk nu längs. Nej, men bara en har sin kramp på. Ja. Undrar hur många timmar klarar sig. Och sov. Kanske vi går. Sist somnar man nu. Ja, kan ju hända här. Nu ska jag gå och se om bädden är uppvärmd. Sover i korridoren, äter det lugnt. Och inte gunga så mycket på golvet. Ja, nu är vi på dag nummer 3. Mitt nu kanske jag sagt att spela in. Dag nummer 3. Och. Så nu har jag sovt. Äntligen på klockan 5 till klockan 10:30. Första gången går på. Jag såg inte att jag låg på ankar heller, mer än en timme. Vad behövligt? Jag är inte så riktigt lätt att sova än. Torptumlarit. Jag skramlar och har sig och lever till det. Ja, vissa har ju bekymmer, men jag har nog fan bekymmer. Ja, vad man väl var nu, men jag undrar nog just. Men försöker man ligga still och jag ligger igång till det bak och jag fan lagar kuddan på ryggen och klämmer fast så jag ska sitta fast och slippa det rövmen av. Så. Ja, det var det. Bara man somnar var ju nu, men man vaknar inte och slår att man slår på vina i tingeli. Så det är så bara en dans på rosor. Halva besättningen har inte problem med det. Halva besättningen har inte något bekymmer där. Så. Men det är ju någon som kommer att vakta i alla fall som inte får sova så. Fast man var något rätt då. Att man går ner och så tar det som bortlåst. Jag tappar vinden av ridisen så jag kan inte hålla kursen riktigt med mig. Men far lite och kör lite åt sidor igen, men måste väl kanske göra ett slag inom ett annat, men så det är långt har vi farit till den det är nu så ganska rott det till det, men det är bra bit lite så det var nog räcker nog ett 500 kömiligt så det har vi 300 till Marocko ska det ja 300 till Marocko men tid ska vi inte, vi har 155 kvar så vi har segrat 165 per dag. Så egentligen så skulle vi vara uppe där ungefär en 12-11 i morgon. Men se nu, det var lite saktare nu att göra det här. Det kör vi över under backen på 24 meter. Det ska man kunna anka om det ska bra vid det. Det är bra att vi får över under det till det som stiger upp från. Det är nog så är det. 3000 var 4000 meter till det djupare så stiger upp till det på några sjömil. Stiger upp till 20 meter, 24 meter. Det är några stora fiskar säkert. Vad fint är det till det? Hoppar! Vad är det här då? Det är säkert ganska stendöd fast orka. Ja, synd, det där vi har sitt och skulle ha fått på det här. Jag går det där, vad heter det? Så borta,
vara en bit, så har det. Aha. Nej, det är de borttorka här. Får jag kasta? Ja. Nu är du ute och jobbar på däck. Ja, det var fastspänd hela tiden som man ramlar i. Ja, skolin har tagit sig från annan. Vi ska göra ett litet slag här. Vad får segra om dagen vinner. Det här var bara värre. Man är ganska aktivt om man seglar. Jag steg upp i målstecken. Vad ska behöva det här? Jag steg upp i målstecken. Ja, det är dator. Man ska behöva spira här seglen. Det ska man ju ha med. Jag väntar någon stund då. Och vänta och vänta och nå. Och vänta och bra. Kryss undan det här. Och då ska vi lera bakifrån Vasa rullo då. Men så det är nog klockan. Vad hon kan vara då? 7 på kvällen. Det. Då har vi fått spira. Det var bara 11 timmar innan vi fick två spibomar. Men det ska man ju stressigt. Det var jobbigt det. Vi har 2 ton fiskar där uppe. Det var så små så det fick vi tillbaka. Ja, vi har blivit av storhet. Det är bara så att vi får lite stabilitet i sitt rull. Alltså. Bara en liten bit av. Så det ska vi sådda på något i ramiska timmar. Har lagat trissarna ute. Spibomar som man kan rejva lite spibomar var ut. Tycker jag funkar bra. Så behöver man inte fara upp på däckna utan man får bara rejv som vanligt med blås i. Och spibomar hängt här. Under detta betydligt, bara det man orkar sig ut det vill säga. Hej och hej. Det här är en disk på gång. Vad är det då? Jag lagar några soda vatten av mig nu. Jag tror att du diskar, ja. Jag är färdigt. Ja. Är man nöda bort på den här båten måste man ha en disk själv. Jag ödar inte nå. Vad sa du? Om man ska disk själv när man nöda bort så är det något som ska båda disk. Ja, du tycker det. Men jag lagar ju mat i natt. Så det var ju egentligen inte så möda bort. Fast egentligen inte, men egentligen var ju nog här. Ja, då brukar man natten. Då ska småbåden gå och sova. Klockan är 8. Då är det natt i dags. Det är det här. Solen går ner då här. Hon är 7:45 då, för sena. Sena? Ja. Oj. Strikta tider där. Han måste ha varit till att sova. Så var så oregelbundet. Säg som det är. Det är bara en i arbetsättningen som kan sova på beställning. Ja. Det är ju bara en som kan sova på beställning. När beställ sover jag nog då. Så vi har så det är en liten bit kvar. Vet du det nu? Lite avvikande från den rutten vi hade det, men inte mycket stora hela. Så har vi 106 sjömil kvar segla med. Sino. Dagens fart har varit så mycket som 6,1 knop, jag har sagt det idag. Vi har 20,39, 126 sjömil har vi klarat idag hittills. Så då kommer vi upp i 155 kanske. Fart det får vi nu toppna med. Kanske vi kan lyckas för vi seglar kanske lite hårdare än vad vi har gjort förr idag. Nej, inte gör vi ju heller. Jag pendlar på det, det är detsamma. Men har det platt länserna och inte det här favoritnivån riktigt.
Så. Självklart kommer till var. Det är något skvalls ikväll dit. Tror jag. Gå var här. Något. Så imorgon så är vi någon gång fram till det med Madeira. De hade hårda mål som inte minns mig vad han heter. Porto Santo. Porto Santo. Är det öppen nu? Han höll på att ta rommet. Så med kläder på så är det snabbare sidan upp. Jag gysslar. Ja, seglar vi träd i natten. Om allting går som äska så. Bara det var fram klockan. 3-4 morgon. God morgon. Klockan är ganska mycket. Det är 8. Jag har just varit uppväckt. Jag har sovit. Jag har varit många timmar nu. Det var det här. Eller först fick jag nog sovna. 4 somnar. Jag gick bäst med att stiga upp och så sätta på sig kläderna och lägga på soffan fram och tillbaka och somna. Ja, roligt. Äventyr det här. Jag har väl en 40 mil kvar till Madeira. Solen lyser. Så det är på morgonen. Vi har ungefär bränd upp 130 ampere i natt. Tror jag blir 130-140. Så nu vet vi här. Natten före har det varit 160. Ja, det var nog ganska långt in på dagen. Det är bara på en natt. Så det här måste jag ha en solpanel till så det räcker. Batterier räcker men bra en dag. Jag fryser inte så jävla mycket. En tid är far här efter en kvartje. Så. Käppa ha i land i sikte! Nej, vad ser du land? Du det! Ja, jag trodde det var morgon igen. Tror du det var morgon? Det är land här. Ruschar på jag den sista biten nu i det här olika kostigheter min lavorvin. Ner, ner upp och ner upp, ner upp. Men det var sakta. Ja, då är det utan sängen. Åker flaggor är där. Ja. Prata med flaggor. Det var upp och ner. Där har vi Madeira. Jag sa ju hej. Portugals flaggor. Jag tappar hörseln på den här reisen. Jag har läst mycket spanska. Så ut ute var den gröna ö där direkt. Ska gå på en vandring nu jag är på ön Porto Santo som hör till det här Madeira-arkipelagen. Nu har svenska båten Tigerlille med och så Ägir från Jakobstad. Mycket bon i tvårna, men där bak har vi också. Det här sträckor som
Det är väldigt torr och karg holmar det här. En vulkan nu. Så se då. Men vad kärt det är. Finns saltvatten, pooler, naturliga pooler till det ner så barnen vill simma i. Det är badning på gång. Den sitter jag på. Jag sitter på stor sitta sten. Aj nej, tid kommer inte upp. Hur ska vi komma ner igen? Nej, jag kommer inte upp. Men gå framför. Nej, jag vågar inte. Ha ha ha!